Vilken abborre! Vilken jävla bäst! Yes! Yes! Härligt! Fisk! Så jävla gött! Första kastet. Fy fan vad gött! Oh yeah! Oh fucking yeah! Yes! Broncofest. Fan vad snyggt. Ja, snyggt. Snyggt Abbe. Jävla bra. Våra kära eminenta butiker är där ute och krigar mot varandra och mot utmanarteamet. Det här skulle inte kunna bli mer spännande om så abborrarna kunde följa ett manus. Kära tittare, ni är hjärtligt välkomna till finalepisoden av Abborrfemman. Nu ska alltså Abborrfemman 2019 avgöras och man känner spänningen i luften. Det är fortfarande ett öppet race och som vi ser så har Sporting bäst totalvikt för dagen när vi träder in i den sista episoden. För tillfället är Big 3-poängen uppdelade på detta vis. Som vi ser har Giganten och Upplev varsin Big Fish-poäng. Den sista Big Fish-poängen som skulle kunna vara avgörande ligger också för tillfället hos Team Upplev. Denna poäng behöver dock inte stanna kvar hos Team Upplev om någon annan tar en större fisk för dagen. Än finns det tid och flera av lagen kan ta hem detta. Vi befinner oss på ett vatten där precis allting kan hända. Når trollmor har lagt sine 11 små troll og bundet fast dem i svansen, så ser hun alle sine 11 små troll, de vakreste ord hun kender. Og ai, bøff, og ai, bøff. Oh, aj, böff, böff, oh, aj, böff. Alldeles för trött för det. Vi ska snart åka hem. Vi är borta i en vecka nu. Det hörs va? Vi hittar en borre. Pizza finns det i alla fall. Ja, men det kan vi inte få abborrarna med. Ja, det vet jag inte. Kanske gillar kebaben nere. Och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Abborrfemman. Yes. Ja. Vi ska precis börja fiska efter lunchrapport. Ja. Och har ju fått reda på att det är Några som fiskar väldigt bra. Ja, jag skulle väl ändå säga väldigt jämnt mellan åtminstone 3 lag. Oss, Upplev och Sporting. Vi saknar snabbt. 2 fiskar, men vi saknar ju framförallt egentligen 3 bra fiskar. Eftersom våra minsta är 500 gram. Nu kör vi! Ja, det är precis efter rapport och jag tänkte att jag skulle vara så seriös att eftersom jag upplever att fått stor fisk på jigg så tänkte jag att jag fiskar jigg. Robin, den stora krigaren, tar och fortsätter med crankbaits. Jag fortsätter. Första kastet, gädda. Nej, det är fantastiskt att det har kommit upp så pass mycket fisk ändå. Ja, alltså även om det är trögt och ingen hade väl fyllt pappret, men alltså... Eller Sporting hade ju 4. Ja, precis. Och så många stora fiskar. Det är jättehäftigt. Det är halva dagen kvar så att... det är spännande. Det är väldigt spännande. Det kommer säkert att fortsätta komma upp stor fisk. Förhoppningsvis kan vi ta ett gäng av dem. För nu känns det som att vi är på rätt spår i alla fall. Vi står här kvar i viken som vi var där vi har fått all fisk liksom. Ja.
Och nu är vi taggade så in i bomben. Vi ska klå dem där nu. Ja, vi har världens läge. Det är bara att rappa på. Så Jonas, ta och klipp av det skägget och kom in i matchen ordentligt. Och så bara smaskar du dit dem. En toppfisk på 15,90. Den kommer vi långt med. Det gör vi. Men vi är inte färdiga än. Nej. Vi ska ha ännu större. Så kära tittare, häng med nu. För nu går vi loss. På Ross. Vi går loss. Kom igen nu, Sportfiskegiganten! Kom igen nu! Ja, nu är finalavsnittet precis börjat igen. Och bara som ni som tittar nu ska veta, nu har vi gått in i perch mode. Kolla på han. Sjukt koncentrerad kille. Nu kan vi inte misslyckas. Vi får inte med lov att misslyckas. Nu ska vi hitta abborre. Om nu inte, annars kommer vi inte hem härifrån. Om vi har fått en abborre så är det bra. Ja, det är ju trevligt i alla fall att få se rapporten där att det har kommit upp så mycket stor fisk. Även om vi har fiskat bort det fullständigt så vet vi att det är ju megaläge. Så nu är det ju bara upp till oss själva och styra upp när vi har hamnat på rätt ställe. Nu är det dags för sista avsnittet av abborrfemman. Vi har precis dragit igång andra round 2 och kör djupkanter med mycket sten framförallt för att hitta fisken. Johan fiskar med jigg, håller bottenkontakt och det verkar ha funkat bra på förmiddagen för alla lag. Sjukt bra fiskat av allihopa. Så vi fortsätter att gnugga på. Försöker ta en till stor. De är ju på hugget idag liksom. Gädda. Vi har hamnat i gäddparadiset i alla fall. Bara dra gädda på gädda på gädda du. Men du får ingenting. Nej, jag får inte skit. Jag är faktiskt helt oduglig. Ja, det är ju fel sort men de slukar den i alla fall. Beaks Bratton. De är tröga nu, abborren. Väldigt tröga är de. Måste försöka hitta något som de vill ha. Om vi hugger bra på jigg så ska vi testa. Kör lite lättare då. Jag tänkte lige visa en rig som vi har fiskat ganska mycket med. Det är ett tackle från VMC som heter Swinging Ruby. Det är alltså en offset krok som är monterad på en jigskalle med platt botten. Det gör att när jigskallen han står och så är hela fisken, eller gummifisken, jiggen, är helt rörlig. Och det gör att du kan fiska den med, och du riggar den offset så här som vi har gjort med Storms Joker Chat. Eller Joker Chat eller vad man säger. Så blir den alltså, du kan köra den igenom all gräs. Och det här, vi ligger och fiskar i gräsbälten och har haft, när vi kan fiska med crankbaiten ovenover gräset så har vi fiskat med offset-jiggar inne i gräset. Och den här Swinging Ruby är ett helt fantastiskt sätt att rigga sina jiggar på. Rekommenderar starkt för gräsfisket. Och man bör bli en lille smule frustrerad just nu. Vi startade som en Fantomen i morse. 4 fina fiskar på 1,5 timme. Sen har det varit helt sterilt sedan dess. Vi behöver i princip bara fånga en till, men det vill så icke. Team Mojo Boats Rappala fick inte ut mer av sin sport och har därför valt att göra ännu en förflyttning. Nu bromsar jag lite med powerpolarna så att vi får lite långsammare drift in med vinden. Och så kör vi. Så som det skulle kunna stå lite fisk här faktiskt. Ser du det? Till vänster där. Det var ju där uppe också. Så. Ja, vi ser lite fisk med 360 här i alla fall. Ser vi har ju structure scan här. Neråtseende 360 då, så vi ser runt om oss och framåt speciellt då, så vi kan faktiskt följa konturer, följa gräslinjer, grynner och i det här fallet att följa stim som rör på sig. Där har vi fisk som simmar förbi. Nu är vi uppankrade med powerpolesarna. Simmar de förbi här.
Det är alltså bakre givaren, det här structure scan-givaren. Där har vi några till skuggor, 1, 2, 3. Och sen har vi lite stim av fisk. Så man ser lite streck här, det är ganska svårt att tyda för de står i gräset. Men här är ett stim med lite mindre fisk. Det är det där vi är lite osäkra på vad det är för någonting. Jävlar, där hade jag en. Det spände bara upp i stacket liksom. Ja, de tar inte stenhårt alltså. Ja, det är bara liksom små... Jo, nu jävlar. Kom igen. Det här är fin. Ja. Det är inte en gäddjävel. Nej. Jag tror fan inte det. Det ser guldigt ut. Aj, vad är det här? Nej, inte. Nej. Eller? Det är en idjävel. Nej. Eller vad fan är det? Brax. Brax? Nej, det är en stor fet jävla id. Trött jag blir alltså. Jag vill ha den i hoven eller? Ja, lägg den i hoven så kan jag fixa. Helvete, kolla höjden på den där alltså. Vad fan. Jaha. Något frustrerande. Inte undra på det bara stöter då. Nej, precis. De är häftiga och vackra fiskar att få upp, men inte idag. Idag. Vem skriver det här egentligen? Bra men fel, då drar vi. Ja, ja det är ju bara tack och godnatt liksom. Nu kilar vi vidare. Ja. Och vi är snällt av dem och hugga ordentligt i alla fall. Så vi visste vad det var för något. Ser de. Flera båtar har det tufft just nu, men Team Jiggar har endast en fisk på pappret. Men det är en grym fisk på 1470 gram. Jag känner mig lite förvirrad för att jag undrar vart de står. Men jag tror att de står längs de här kanterna. Ytterkanterna liksom till de här gräsflaken. Nu har jag bytt helt. Förut var det i gräset, nu är det på kanterna. Kolla om det är gäddor kanske. Gädda. Fel sort. Vi gör en sån här. Vill inte vara med på film. Pommes? Eller hamburgare? Det är klart man tar en hamburgare. Typ som vildvittror. De bara hackar sönder ryggarna på dem. Och sen kommer sälarna och bara tar magen. Så känns det. Vad var det du sa nu igen? Jag hörde inte. Svanfight. This is Animal Planet. Har jag din lina? Ja, det måste jag ha. Jag tror att svanarna har ätit upp alla abborrar i det här systemet vi är nu. Vi har ju hittat väldigt tydligt på side-imagen att det står en rätt stor grupp med abborre här ute precis ovanför där vi fick den första fisken innan lunch. Och nu byter vi beten tätt och försöker hitta någonting som triggar igång dem ordentligt. För de står där, det ser vi jättetydligt, så vi måste bara få dem att reagera på någonting. Jag kör just nu jiggar med 5 kast, byt färg. 5 kast, byt färg. Nej, det är nog gädda. Är det en gädda? Ja, det känns. Nej, kanske inte. Reser du ifrån hoven är du snäll? Ifrån. Jo, det är en gädda, det tror jag. Det är en bra borre. Oh. Yes! Alva 20. 11:20. Tack, tar du andra.
Fick precis en abborre på en Rapala Shadow Rap Deep 11 heter den här. Och deep, skeden djup. Abborren vägde 11,40. Nu tar vi en till. Är det en abborre så är den bra. Långsamt. Ja då. Ja, men jag menar var långsamt igen. Ja, var långsamt igen. Vevstopp igen. Ja, det är en gädda va? Jag ser inte. Jag tror det är en gädda igen. Det var ju, kan ju varit buken uppe också. Det var en gädda. Inte in i motorn. Alltså det är kul att drilla så här på lätta grejer. Men vi har inte riktigt tid med det just nu. Ja du, vad säger vi om den? Alltså det är jättekul att drilla en fin gädda på lätt utrustning. Men vi har inte riktigt tid med det nu så han får gå tillbaka fort. Ja, alltså vad det tar i ibland. Men det var på fan 4. Styr oss. Vi har varit som grundare här åt. När vi kom in här åt. Jag vet. Vi måste vara i den där kanalen om det nu är en kanal. Nej, men nu sitter den. Nej, det är en mindre fisk. Är det? Ja, det är det. Men den är bra. Alltså det? Det är nog en bra sitt här. Jag har fan min lina ute. Nej, ja, skit i det. Ja, men vi åker rakt. Ja, men det skiter jag i just nu. Den här jäveln måste upp. Missa inte den. Bra, den var viktig. 9 hekto. Nej, den är mer. Den är kilot. Jag stänger av elmotorn. Fjärde stora klumpen. Vad är det som händer? Härligt Håkan. 1080 gram. Vi klättrar på våran fjärde fisk. Nu är det en till. Sen jäkla börjar vi snacka. Då får de jobba grabbarna i de andra båtarna. Underbart. Jag fick en på samma stora jigg här då. Den är ett helt magiskt alltså. Infiskad korta lyft. Precis över botten. Smack. Ja, där borta ligger giganten. Det har inte snaskat lika mycket i deras klingor, men jag förstår vad de menar med snaskahugg nu efter de här 4. Men de rövarna har klivit in här nu och de har ju varsnat det här så... Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Jag har inget pansarskott i båten. Annars hade det varit en bra lösning på problemet. Vi byter ställe här nu och kör en drift mitt ute i maren. Se om vi kan hitta någon fiskar här. Det känns som det gäller. Det är ju det handlar om att hitta en grupp med fiskar. Och sen fiska på dem och ta så många som man kan liksom. Där knaggade på. Bra! Är det en abborre? Det ser ut som det. Det är ju, nej. En gädda. Det är ju helt sjukt. Där. Det tickar till där. Alltså. Gjorde det? Låt det vara en... Vi kan nog trycka på ankart om det är en abborre. Men det är en gädda. Är det? Ja. Över 100? Nej, men... Nu är det stora abborre. Ja, gädda. Det är en gädda. Det är ju sjukt. Ja, det är så sjukt. Jag har alltid haft filosofin, hellre snygg än bra. Ja, jag har totalt misslyckats med båda. Jag har ett utseende som bara mor kan tycka om. Men
Det är bättre en än ingen. Nu har hon fått. Märker ingen frustration hos oss. Här var en gädda. Welcome to our world, man. Ja. The pike world. En kår. Lite frustrerad. Det är inte nappet på många timmar. Fiskar som demoner i morse, eller vi ska inte säga jag. Linus fick 4 kanonfisk i morse. Sedan dess har det varit helt jävla dött. Gädda igen. Har fått så mycket gädda in. Jag får inte ens gädda jag. Jag får bara en fisk. Vad är det? Nej. Jag får inte det. På eftermiddagen. Ja, gädda har jag fått. Jag tror det här är abborre. Jag tror faktiskt det är abborre. Jag hoppas det ber till gudarna det här är abborre. Det känns fan inte som en gädda. Hoppas det är abborre. Det känns onekligt som en abborre. Jag ställer mig här. Åh, den abborre. Den är inte stor, men den är skitsamma. Det är inget monster, men det är den där fyllde papper. Den satt hårt. Ja, det är dagens minsta, men det skiter i. Ja, det var som min första från idag. Och också dagens absolut minsta, men det är otroligt viktigt att få fyllt papper, tycker jag. Jag väger 550 gram. 1 kilo för lite. Den här vatten. De är så snygga som man blir, ja, vad ska man säga? Gött. Viktig fisk. Inte så stor, men då har vi 5 på pappret. Yes. 0,55. 2 timmar kvar. Vi kan hinna och föda. Hur mycket hade vi innan? Vi hade 4880 hade vi innan. Plus ett halvt kilo, så det blir ju 5 och 4 typ. Ish. 3,70 eller något sånt. Ja, men över kilot i snitt. Så. Jag sa att vi ska ha 5 kilo. Det har vi fått nu. Det har vi ju faktiskt kommit upp i. Ja, skönt. Annars tar vi in till lite större. Snyggt Sporting att fylla pappret idag kämpar samtliga team med, och som vi ser ger den fisken er högst totalvikt för tillfället. Team Upplev har en fisk kvar till fullt papper, men värt att nämna är att samtliga hittills är över kilot. Viktor har en gameplan. Ja, vi ska bara få fisk de första 5 minuterna av tävlingen och de sista 5 minuterna. Så 10 minuter effektivt fiske, så det är bra. Klarar vi det. Ja, allt annat är bara trams. Ja. Så. Nu kör vi igen. Så det är ju klockrent att använda en vajerstyrd elmotor när man fiskar så här snett emot vinden och i vindkanter och måste variera sig hela tiden. Och speciellt en sån här motor som även har autopilot och spotlock också. Jag behöver liksom egentligen inte ens titta på hur elmotorn är riktad. Därför att om pedalen är helt plan, då går den rakt fram. Om jag trycker fram foten så svänger jag åt höger, och trycker jag bak foten så svänger jag åt vänster. Så jag vet utan att titta på elmotorns huvud hur elmotorn går, i vilken riktning den har. Så jag kan stå och fiska samtidigt mycket effektivare och styra elmotorn. Och behöver inte ens ha autopilot på. Och fördelen är ju då att en autopilot vill ju hela tiden korrigera upp och hitta in i spår och så att säga. Men när man har en mer kontroll på fotpedalen själv så kan man göra de här små korrigeringarna snabbare liksom. Så att det känns effektivare. Vi använder ju autopiloten då och då också, men ofta så använder vi har foten på pedalen och tar oss i sidvind eller motvind. Och när vi går med vinden så driftar vi, och går det för fort så kör vi ner powerpolsarna för och sakta ner i farten. Ja, nu jävlar. Fin borre. Jättefin. Åh, helvete.
Jävlar vad stark den var. Skopa. Yes! Jävligt fin borre. Snyggt. Jävla snyggt. Fan vad viktigt. Det var mitt spö på väg över. Jävlar vad fin den är. Den där är riktigt riktigt bra alltså. Det är fan det här det handlar om alltså. Man blir helt jävla tårögd alltså. Man blir lycklig bara. Jävla gött hugg precis framför båten liksom, på droppen på vägen för kanten. Så jävla saftigt alltså. På den där. Den är lång men den är inte speciellt tung alltså. 1460. 1460. Fy fan vad nice. Fan vad härligt. Shit vad när bra. Behövde vi. Så jävla välbehövligt alltså. Home to the mountain. Home to the mountain. Vad nice. Du vet vad det var på för bete? Largoshed. Prick samma largoshed, eller samma skalle som i morse. Ja, där har vi den. Largoshed med den här weedless fotbollsskallen i 7 gram. Nu ska det inte vara en jävla slumpfisk där. Nu ska det vara... Nej, nu plockar vi några till här. Längs med vägen. Spontant nu, vi får ju alltid se vad som händer om ett par timmar för sista stund, men spontant känns det som att vi har ju ingen anledning till att börja jaga stimfisk liksom. Nej. Vi bara går på de här individerna. Det är exakt det vi har tänkt från början. Det är jäkligt individuellt. Så man blir ju drabbad av att umgås med idioter. Det är ju bara så det är. Alltså, och i perioder så umgås jag ju mycket med Danne Nilsson och han är ju för fan världsmästare. Och så får man Filip Trång i båten också. Det är lätt. Det är som har gult kort nu liksom. Ja, snudd på utvisning. Ja, det är viktigt att omge sig med bra människor och stämningen verkar vara på topp hos Team Mojoboats Rapala. Jiggar har fortfarande svårt med att hitta fisken idag, vilket verkar sätta sina spår i Jesper som gräver djupt för att få någon pejl på läget. Lakan hade papegojor. Nej, det måste vara insekter, det var det vi pratade om. Då är gäddorna vandrande pinnar. Abborrar i humlor. Alltså vad åt du i morse? Nej, jag åt ju inte så mycket. Det är väl därför. Jag har inte ätit på sen i lördags. Bara fiskat. Kan du inte ta en fisk nu då? Nu det här är för djupt. Vi pratar om humlor och grejer. Jag behöver täcka mer vatten. Nu häver vi ut paravanerna så trollar vi resten av tiden. Det är ingen som ser oss. Men det är inte så mycket brax här heller. Inte alls. Nej, vet du vad alltså. Snaska bara. Kan fan, ja jag vet. Jo, det måste vara en jävla. Eller? Var alldeles för hårt hugg, jo den jävla. Du kan vara lugn. Okej. Han sitter typ i sidan. Snyggt. Fisk? Japp. Har du någon känsla för vad det är? Inte en aning ärligt talat. Är det en borre så är det svårt att känna. Borre. En borre. Öppna lugnt här bara. Karl. Ja! Så fruktansvärt vackra fiskar. Ja, det här är till jokern den här jiggen tror jag. Du bytte till jigg, ja. Ja. Och långsamt släpande på botten. Fiskarna.
jättefin borre tagen på en stormjigg surround. 1.33. 1330. Eka. Gott. Himla kul. Tog på en storm surround jigg. Joker. De är grymma de där offset-skallarna. Offset-skallarna som är ledad så här är super. Får den att röra sig mellan stråna. Gäller att få en riktigt stor om andra ord. Ja. Kliva över. 2. Ja, det är det. Jag tänkte så här, kliva över 1600. Vi åker omkring och letar lite nu. Så ser vi att Böjda fick en fin abborre. Ganska nära där vi fick våran 1590. Det är lite typiskt, men det är klart, det drar ju ögonen och öronen till sig när vi hade ett så fina fiskar. Nu har vi fått slåss med dem och giganten. De såg ju vart vi låg också. Ja. Nu får det inte vara gädda helst. Nej, det här är ingen gädda. Är du säker? Nej, men det är nog inte. Är han med eller? Ja då, han är med. Han går och stånkar och stöter där nere. Man ser inget. För är det en gädda nu, då blir jag vansinnig. Det var gädda, va? Jag bryter av det jävla spöet snart. Det var en gädda. Vad ska jag göra, Håkan? Jag vet inte varför du får gäddor hela tiden. Ja, jag är så förbannad och uppgiven. Jag har fått 5 gäddor. Håkan drillar abborre på abborre på abborre och jag får bara en massa jävla skitgäddor. Jag är inte glad just nu. Men den här gäddan kommer bli glad. Jag ber om ursäkt Jonas, nu var det min tur. Alltså, jag skulle aldrig sagt det där. Säker på att det är gädda? Ja, jag gick av. Fan också, blir jag av med den här jiggen. Vad tråkigt. Man har gnagt, vet du. Har vi ingen mer sån jigg eller har vi 2 eller? Alltså, nej, de är borta nu. Alla? De jiggarna är borta nu. Håkan, om du visste vad trött jag är på gäddorna. Ja, jag förstår det. Om du förstår. Kan du förstå? Ja, det är klart jag förstår. Det var en gädda eller? Ja. Det var snask. Det här är någon buffel alltså. Den där ser fin ut. Ja, det här är en stor. Nej. Åh jävlar. Håll i nu. Det där är en... Man knastrar i det. Nej. Det är roligt alla andra dagar, men inte just idag. Kommer det något här? Fy fan. Jävlar vilken gris. Jävlar. Det är nog... Jävlar, det är en 10-plussare va? Ja, den ser jättestor ut. Den är stor. Vilket jävla monster. Den är jättestor. Den är gigantisk jäveln. Jag offrar mig. Oj, ja. Aj. Eller nej, det är massa gräs. Är det? Nej, men han är ju lång, ser du inte? Nu jävlar. Nu kommer han loss. Ja, han körde i alla fall. Alltså du ser det. Han står i den där torvan står han. Såg du huvudet? Men hova då om det är läge. Men det går ju inte att hova den där. Jo, men han står ju. Nej. Piss. Den där var stor. En stor gädda, men vi är inte gäddor vid fiskarna. Nej, men det var synd. Skit. Det där såg ut att vara en riktigt fin gädda. Synd att den släppte. Hur går det egentligen för giganten som ännu inte lyckats säkra en fisk på pappret? Nu har det börjat djupna på lite grann här och jag kan tycka att i det lilla vi har märkt idag det är att vi ska ligga väldigt nära botten. Precis ovanför gräset. Och nu har jag kört en 7 gram skalle för vi har fiskat lite grundare. Så nu ska jag sätta på en 10 gram så jag kommer ner lite. Det är jäkligt viktigt att komma rätt. Men många gånger kan det också vara hett att fiska med en väldigt, väldigt lätt jiggskalle. Som går högt upp i vattnet. Då kan ju abborren se betet mycket, mycket enklare om de är riktigt i stöt och kan tänka sig stiga
en meter för att plocka betet. Bara ett litet tips. Låter vara en borre. Ja. Är det? Ja. Det är en abborre, det var som fan! Hoven. Ja, den är fan stor. Snyggt Rostan, den är riktigt fin! Boom, shakalaka boom, sallak! Det var fan vad skönt. Ja, den är en fin borre ju. Den sitter nog dåligt alltså, men det är nog en borre. Rätt trevligt, man får hålla en fin abborre i nöden. Det är en borre, det är snaskig, ja! Och den väger nog runt 1 kilo. Bassa! Boom! Oh yeah! Tack! Oj! Gött! Äntligen har vi 2 abborrar i båten. Min fisk vägde strax över 1 kilo och Johans strax under 1300. Gott som fan, för nu ska vi köra. Vi har inte tid med detta skitet. Oh yeah, kolla! Han posar. Så jävla gott! För denna har min fisk sög i sig. Vansinnigt fint. Det är en sån sökbete. Liten, ettrig, tjock sak. Som en annan. Bra giganten, vilken spurt! Nu har samtliga lag fisk på pappret. Solen sträcker sig på mina fötter. Jag är fotgängare. Så är man där något. Gnäcks. Danska gnäcks. Gnäcks som man säger på Danmark. Växte jag upp med Peter A.G. hans brorsa band. En grabbar från Aarhus. Ja, de är ju 60-tal. De är ju 60 plus allihopa idag. Gamlingar. De är grymma. Jag tror inte de där klossarna där var inne i morse, de är kvar längre. Det syns inte så. Nej, man ser dem ju inte på. Nej. Det syns inte så jäkla tydligt på side-imagingen vart de var. Nu är det ju... Det är bara någon enstaka kvar. Ja, men det är lugnt. Stora klunser nu på... Det är klossar här ute nu. Ja, nu är klossarna tillbaka faktiskt. Och nu ser de längst nere där. Nu är klossarna tillbaka. Betongsågarna. Tappade hon? Ja. Nej! För satan. Det gjorde ont till den i själen. Den där kunde vi ha vunnit på. Det här var den... Hade vi fått den där, då kan de alla slå oss. Det tror jag simpelthen inte på. Då har vi haft över 6 kilo. Oj, vad synd. Synd. Och det bästa som hände för oss, det är faktiskt att giganten. Det är sist. Giganten ligger före oss. Hvis de får bara 1 poäng idag och vi får 5 eller 6. Då häver vi in mycket poäng på dem. Vet du fan, vi måste ha en kilos till. Ja, vi måste ha en till. Ja, alla team fiskar ju med Shimano-rullar idag. En Shimano Stradic C4 plus. Jäkligt schysst haspelrulle för just abborrfiske framförallt. Sen fiskar vi med Metanium DC också från Shimano. Och den är lite speciell då den har ett chip i som kontrollerar kasten. Dels så måste man sätta den på open först för att kunna ta loss den här delen. Och här har man, där står det PE, vilket betyder att det är braid. Sen går det att ställa in för nylon och för fluorokarbon. Trycker man tillbaka den, låser, kan man välja olika kastvikter, men auto är
jäkligt bra om man börjar fiska med den för att känna in det här. Viktigt när man fiskar med de här rullarna är att spolen inte ska vara glapp, för då funkar inte chippet. Så se till att spolen är tight. När chippet funkar då motverkar det skatbon och gör det lättare att kasta lätta beten och så vidare som man ofta gör med abborrfiske. Ja. Yes. Kom igen nu. Kom igen, borre. Ja, det är det. Ja, det är borre. Yes. Ingen stor, men det är i alla fall den sista fisk. Okej, påla upp. Nice. Fy fan vad gött. Fy fan vad gött, Viktor. Nu måste vi bara toppa de där 2 sista här. Nu har vi en stund. Den där var rätt skön alltså. Fy fan vilken räddare. Nu ska vi göra det här lite snabbt också. Largo shad. Det har ju varit våran to-go-bete idag kan vi säga. 780. Ja, bra. Ja, jävligt bra alltså. Gött. Fan vad bra jobbat. Jag satt rätt. Ge mig. Ja. Nu jävlar. Vad är det för små? Vad är det frågan om alltså? Vänta. Vi gör sådär istället. Vad är det frågan om? Den är mer än alltså? 500 i alla fall. Tror du det? Ja. 600. Nice. Vi behöver inte ha såna här. Vi behöver ha såna som är minst dubbelt så stora. Ja. Nu är det typ 30 minuter kvar. Jättekonstiga hugg är det. Det är fisk där inne. Superkonstiga är de. Ja. Jävlar. Den där ser fin ut. Den där är ju bättre. Yes. Gött. Fan vad skönt. Så är det nästan sista 5 minuter. 920. Ganska men det är... prick 900. Så in med den. Nu är du ju så där het, Viktor. Ja. Nu är du så där het som du måste var. Skapa lite spänning. Så. När vi tränar. Det är så jävla bra. Jag skriva upp den här på en gång. Så. Vilket schysst race, grattis till fullt papper. Har den filosofiska djupdykningen haft någon effekt i Jiggars båt, månntro? Varför står inte gäddorna här inne? Det måste vara för att de är rädda för skarv. Eller? Jag gör så här. Så är Milton. Milton Move. Det här är något som kommer komma till Stureplan. The Milton Move. Oj. Ser du där? Mm. Där borta. Mm. Kanske ska lägga en drift där borta. Absolut. Där kan vi nog ankra upp och nöta på den. Ja. Det kan absolut stå fisk runt den. Det är bra ju. Va? Ja, hyfsat. Bara knaka i linan. Ja. Det är typ en 5+. Vi jobbar jättemycket med side imagen för att leta de här luckorna i gräset där abborren uppenbarligen står. Ja, mellan de stora fälten. Ja, alltså, det är stora gräsfält verkligen, och så fort man hittar luckor i dem så är det ganska stor chans att det står fisk i dem. Sådana här områden kan man ofta hitta fisk på. Här uppe kommer det nog lite fisk. De här skarpa vita prickarna de går här. Ovanför gräset. Ja, här står de faktiskt inte i en lucka, utan här är det ganska små utslag. Men här kommer det tydliga. Här har du fisk som står på vänstersidan om oss. Så här ska vi ta en ankring och kasta.
som det har sett ut här, hur vi har rört oss och fiskat efter lunchrapporten, så kan jag nästan se hur Håkan, när vi kom in här, svor nej fan, nu går böjda spön upp där. Jag kan inte härma östgötska, det finns ingen som kan härma östgötska, så jag ska inte försöka. Men... Jag hade hugg här. Hade du hugg? Ja, släpar den på botten gjorde jag. Fisk. Jävlar. Gott! Vi hittar dem igen. Ja, kasta nu och fiska. Ner med hoven, Karl. Släpp ner din i hoven så länge. Vad säger man? När det släpper så släpper det ordentligt ibland. Kom igen nu. Nu kör vi på här. Karl stod ju på en jigg, min tog på en shadow wrap shad. Så både hårdbeten och jigg fungerar, bara man fiskar dem långsamt, gör mycket stopp och lokaliserar fisken. Snyggt böjda, 2 kilos fiskar till protokollet och nu börjar jakten på uppgraderingar. Vi tar en titt på scoreboarden där vi ser att 3 team har fyllt pappret. Utmanarlaget leder viktmässigt, tätt följt av böjda spön som gått om Sporting. Ja, vi står här och nöter nu och har haft massa gäddor. Och det har varit hopplöst att få några abborrar. Det har bara varit gäddor hela tiden. Jag har hamnat i något konstigt gäddträsk som tydligen Sportfiskegiganten hamnade i förut. Där har vi landat. Jag får inga gäddor, vad händer? Jag får en gädda och sen bara fortsatt. Det är helt galet. Vi måste få den sista abborren nu för att fylla pappret. Och det är så hårt arbete nu som krävs för det. Det förstår vi. Det är inte lätt här, men vi ska lyckas alltså. Nu ger vi dem, Jonas. Nu tar vi dem. Vi måste ta dem. Den där måste stå rätt högt upp, den där. Vad sa du? Den där skuggan som har den där runda. Han måste stå högt upp. Nu. Snabbt som fan. Om vi kan få den här. Det är våran 5:e. Ja! För helvete, det är ingen jätte. Men vad gör det när vi fyller pappret? Ja! Det var som en sten föll från mina axlar. Oj. Fan vad gött. Ta det lugnt. Sumpa inte den här. Nej då. Nu krossar vi upp den. Äntligen! Fy fan så skönt. Jag släpper i den här. Jag får en liten mindre. Ja, halvkilos fisk. Och sen slår Jonas äntligen till. Med uppgradering som är lite bättre. Fy fan så skönt, den här har suttit så långt in. Ja, jag vill nästan pussa det här, men det ser så äckligt ut så jag gör det inte. Kolla på dem. Tänk bara på att inte tälja. Jonas. Oj, kloss till. Det bara hugger hela tiden. Och de står här ute som på ett pärlband. Det är bara smaska upp dem nu. Komsi till lilla paps. Fy fan vad gott det är. Ja, Jonas, vi hittade en kant här. Det droppade ner och där stod det många stora. Så vi utnyttjade läget och här ser ni resultatet. Ja. Vi har på 1020. Ja, 980 vägde den där. 920. Och 600. 600. Ja. Så var det. Jättefina abborrar. Så jävla skönt. Men vi måste fortsätta nu, det är ju hett. Vi släpper i dem här nu. När det nappar så nappar det rejält ibland. Pappret är fyllt och det med råge. Grymt jobbat, Upplev!
Det vart ju lite djupare här, vi står ju på 3,7 nu. Men så har man kanten in till det grunda och de står precis på den där utanför gräset där, ut mot det djupa här. Så det här gjorde ju att vi fick ett drömläge på fisken, alltså ett riktigt drömläge som man vill ha. När man kan fiska på flera fiskar. Det var ju alltså, det kan ju stått 15 sådana där kossor där ute. Nu är det att vi behöver 3 fiskar till. När vi fick 2 abborrar på 2 kast. Det är fan illa alltså. Tänk vi har stått och nött hela jävla dagen och så får vi 2 abborrar på 2 kast. Det är rätt sjukt. Och tar upp älgmotorn. Ja. Ska skejsor. Sätter du igång den vanliga? Fan vad trevligt. Vad sa du? Nej. Nej. Vad betyder det? Hörsdialekten. Vad är din kaffekopp? Tack. Nu är vi tillbaka där vi skrämde lite fisk när vi skulle in här i förmiddags. Vi måste ju ta några kast på dem. Även om de har jättegrunt så får vi göra ett försök. För jag såg alltså 50 abborrar i varierade storlekar. Hoppas de är kvar. Vi skrämde ju dem så vi gjorde ett litet försök då runt middag på dem. Men det kändes rätt lönlöst eftersom vi hade kört där och de skrämt dem riktigt mycket. Så nu får vi hoppas att de har lugnat ner sig och vi kniper på oss. Hoppas att vi nu smaskar och snaskar och fan och hans muster på lite abborrar. Vi behöver fylla ett papper. Vi snackar 3 sura abborrar på 1 kilo. Det låter ju... Ja, det är mission impossible, men hoppet lever än. Snask! Det är ju en abborre, fan. Jag behöver ju ankra, den höll på ett rätt långt kast. Ja, det är en borre. Det är kilosborre. Gott. Fy fan vad nice. Kasta. För jag sa ju det. Denna jiggen skulle leverera. Nu ska vi väga han snabbt och sen ska vi fiska vidare. Vi behöver 2 fiskar till. Gud vad skönt. Så jäkla härligt detta sport. Alltså svara direkt. Vad vi såg där som var uppe i ytan. Alltså svara direkt det här. St. Croix Legend X. Helt underbart sport. Väger det fjäderrätt lätt. Och tillsammans med den här Shimano Stradic-rollen. Perfekt kombo. Jag är lite anfull. Fan, 2 jävla sura abborrar till. Ja, då. Den är inte stor den alltså. Skitsamma. Är det hovläge? Ja, alltså det är ju dumt du. Ja, den är rätt fin. Ja. Den bar ju var över kilot. Så jag fiskar med. Ja, för fan. Fiska för fan. Gå på stan. Ja, den är över kilot. Jättefin abborre här nu. 1130 gram. Den får åka i snabbt här nu så vi kanske med lite tur hinner ta en till. Alltså nu är det fan viktigt här alltså. Ja. Jag skakar om händerna nu. Varför? Ja, men har vi spänningen? Ja. Coolt. Ja men sluta, så ser man dåligt oss. Nu. Ge mig bara en jävla chans. Ska ni få se en modhock som ni aldrig har sett förr. Det blir så här.
rädda. Ja, det måste det vara. Jag kan vara, jag vet inte fan. Det är bara då det är jävla med en fin borre i alla fall, det kan jag säga direkt. Åh, den stora abborre, Stefan, den där är... Ja! Vill du stå och prata om om vi skulle vilja ha den här? Fuck man! Mega! Vilken klass! Vilken drömfisk! Stort grattis Stefan! Nu ställer ni till det rejält i poängställningen. Oj, oj, oj. Aj, men det är helt fantastiskt. Kolla. 1700. 1,7. Vilken socker. 1700. Kachingo. Ja, nu tar vi en till. Ja. Vi tar en till. Tar vi bort den lilla nu. Vi ska bort den lilla. Vet du hur mycket vi uppgraderar oss? Ja, vi uppgraderar oss 1200 gram. Vi gör en liten comeback här. Ja, fy fan vilken jävla comeback vi gör. Jag sa ju det. Mega rik. Ja. Swinging Ruby. Där får man stora fiskar. Nu tar vi en till. Vi hinner. Ja, det var helt fantastiskt. Det här är faktiskt den största abborre jag har fångat i Sverige. Jag hade 1675 från Lödå som är 15 år sedan jag fångade den. Så det var otroligt kul. Så jag tänkte få en på abborre 5:an. Det kunde bli bättre. 30 minuter eller 20 minuter kvar av produktionen. Bang! Sista fiskedagen. Det är helt otroligt. Vilken fisk! Vi har ju också sagt från första början att det kommer att vara tufft med att fånga 5 fiskar. Att det är den leken vi kör. Och att det lika gärna kan ta en 5 minuter i halv. Det är bara det att det känns inte stabilt. Nej, det känns inte stabilt. Men vi har ju varit med om det här förut. Ja. Så kan man väl lugnt säga. Yes, box. Kom igen. Kom igen nu. Nej. Det är inte sant alltså. Jävlar också. Det är inte det vi behöver ha nu liksom. Nej. Ja, nu kör vi all in alltså. Nu måste vi ha en sista fisk här. Ja, annars fan. är det ju katastrof. Det här har ju varit svårt och vi visste att det skulle vara svårt, men det här är ju för fan helt sjukt alltså. Ja, nu jävlar. Där är den. Yes, jag tar den. Kastar du. Yes! Där. Ja, 1100. Fett. Så jävla bra. Nu släpper vi tillbaka den här. Kanske hinner med en till. Tack för idag. Ja, mitt hjärta bultar. Ja. Det trycker upp hela huvudet. Har du somnat? Nej, absolut inte. Aj. Det är så liten båt. Det är ungefär som jag hade trott att det skulle vara. Vi har ju lyckats ta en stor som vi sa, men hade ju inte varit fel att få någon till. Helst nu då vi vet hur det har gått för de andra. Danskarna fiskar svinebröd. Svinebröd? Svinebröd?
Svinebröd, det är en baconinlindat wienerbröd. Svinebröd! Kaverakvillan skrattar. Jag är faktiskt lite mållös. Testat mycket, provat allt. Samma sak är det. Börjar man snacka i gåtor. Det är bara lägg till Johan på Instagram. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. När han får 1000 följare, då kommer han snacka norrländska baklänges. Ja, tur. Det vill ni inte missa. Tur att jag har 1100 då, typ. Norrländska för nybörjare, det är en kurs som börjar nästa vecka. Den ska ju du hålla i. Ja. Vi hade ju kunnat åkt hem redan direkt i morse. Nej! Ja. Det är svårt det här alltså. Där var det någonting. Jag drog det till och med. Uff. Vad säger du? Nej, det var inget. Nu jävlar är det svammel. Ja, vi har ju lyckats med det vi inte trodde vi skulle lyckas med. Ja, faktiskt. Fyllt pappret med fina fiskar och vi diskuterar väldigt mycket hur långt det kan räcka. Men faktum är ju att när vi har haft så här bra fiske så är det klart att andra har det också. Redan vid lunchrapporten såg vi ju att många hade haft bra fiske. Så vi får väl se hur långt det räcker, men det är klart att man alltid vill vinna, men det har varit en tuff tävling det här och vi har ju kämpat. Och det är förhållandena har varit fruktansvärda egentligen. Det har de varit, så det är skönt att det släpper lite idag i alla fall, helt klart. Det känns lite skönt just nu. Det blir lättare att åka hem. Fast man vill egentligen inte åka hem när man har haft sånt här fiske. Gädd Jesus! Helvete! Jag drar en stor abborre istället, Jonas. Du kan hålla på med det där. Välkommen till gäddfemman! Han bara går. Han är tung alltså. Jag får inte upp han. Ja, det är vilket huvudskak, Håkan. Det är rätt kul ändå faktiskt. Fiske är roligt. Ah, vad fan. Vad är det, en 5 kilos? Alltså, det är nog 6-7. Aj då. Ja, här ser ni bästen som attackerade den minsta abborrjäggen vi hade i lådan. Helt fantastiskt vacker gädda. Det är en abborretävling dock, så den här får gå tillbaka. Otroligt vacker gädda, Milton, men som du säger, det är abborre vi ska ha nu. Håkan, för fan, det är ju massa fiskar där nere. Är det abborre då? Ja, det är abborre. Nej, ta det lugnt bara. Ta det lugnt bara. Ta det lugnt bara om det är en stor. Au! Bra, Jonas. Det är flera där nere. Ja, men jag måste ju ankra, fan. Fy fan vad gött. Jag säger det ser ut som ett Tetris-spel. Håkan, du fiskar. Nej, jag drar. Ja, men det ser ut som en störning, vet du. Ja, det är du som är störning. Bra, Jonas. Ja, vad gött, det är fler här. Jag kastar då. Vad smattrar i grejerna? Kolla, den här abborren slukar den här. Den är ganska stor, den här jiggen. Men nice. Abborren är också väldigt stor. Superfin abborre. 11,20. 1120. Fy fan vad gött. Hugger verkligen, vi kom verkligen hit rätt dag. Vi har haft så otroligt trögt fiske innan. Igår var det riktigt trögt, men idag då nappar den här. Skönt att ni får det att funka så bra idag. Ni är riktigt heta just nu. Ja, nu är det 10 minuter kvar då. Jaha du. Nu måste vi... Ja, det är sorgligt en sån här underbar dag med de här stora abborrarna, men så är det. Jag skulle vilja ha 2-3 timmar till, då tror jag att vi hade klossat hem det här ännu mer. Jag vet inte. Men... Ja, nej, men vi har haft en fantastisk dag. Jag jobbar på här nu, men
Helt fantastiskt fiske. Ja, det har vi haft. Så, men vi kämpar de sista minuterna här får vi se. Ja. Har man tur kan man ta en sista minuten. Ja, nu är det bara några få minuter kvar av Abborrfemman 2019. Och vilket finalavsnitt det har varit. Osannolikt många kilos fiskar denna dag. Sportfiskegiganten har gått från 0 till 4 fisk, men det räcker ingenstans denna dagen och spänningen i båten går inte att ta misstag på. Ja, det är inte bra för nerverna. Ja. Ja då! Ja då! Bra Rostan! Den är ju betydligt mindre. Men skitsamma. Du såg det på den förra också. Men... Är det en gädda så dör. Alltså jag dör. Jag hotar i det då. Han krigar på en. Ja, men det känns ju som... Ja, det är en abborre. Det är en abborre. Den är fin. Snyggt Rostan! Bam! Helt sinne. Ja, det är fan vilken avslutning. Vi fortsätter. Vi har någon minut kvar. Ja, den väger fan över 1100. Grym vändning, fullt papper och vilken drömfisk minuter innan dagen är slut. 13-10, jäkligt ryggbred, fin fisk. Alltså det var så förlösande. Det kan bara vara ett par minuter kvar nu. Så det är ju helt makalöst. Det var ju precis vad vi behövde. Gött. Så jävla gott Rostar! Hinner vi ett kast till. Vilken pass som vi har kämpat. Fan ändå. Rostan snaskar till liksom en 13-10. 3 minuter kvar. Det är rätt overkligt. Ja, det är och, när vi har 20 minuter kvar att fiska så har vi 2 abborrar på pappret. From zero to hero. Här har vi jägarna som räddade avslutningarna på oss. Fantastiskt fina naturtrogna färger. Rör sig jättefint i vattnet. Ja, vad ska man säga? En fantastisk avslutning på en hel makalös dag. Efter en ganska trög start på de 2 andra. Vi fiskade i sig ganska bra både dag 1 och dag 2 också. Fast vi lyckades aldrig få någon storlek. Ingenting. Vi fick liksom 4, 5, 6, 7 hektar hela tiden. Massor av dem, men ingen... Vi lyckades aldrig knipa någon större, någon 8-9 hektar eller någon kilo. Och har väl egentligen ingen chans för att vinna, men kan göra en bra placering. Jag kommer ner hit idag och väljer ett hamnområde som jag tror mycket på, men alla de andra har liksom totalt dömt ut och tyckt att för fan, stor fisk i din hamn, det går inte, det blir ingenting med det. Det är helt sanslöst. Så nej, men det känns ju bra. Det är väl inte så mycket mer med det. Och vi har bevisat det här myten om att man kan inte ha bananer och käka bananer i båten. Det stämmer inte helt. Så nu tar vi bananer och säger tack för denna gång. Ha det så bra. Vi syns där ute. Hej då! Jajamän! Till och med fiskmåsarna gillar banan. Nu är det slut. Det var en väldigt utmanande sista dag. Men vi kommer tillbaka. Vi ska ha revansch. Så är det. De är svåra, abborrarna. Fy fan. De är kluriga. Men kolla nästa gång. Ja, sista dagen. Sista skälvande minuterna. Ja, Karl vevar upp sista kastet här. De här 3 tävlingsdagarna är över. Ja, det har varit fantastiskt kul. Kallt, blåsigt. Men idag är vi riktigt nöjda med 5 fisk över kilot. Ja, det är klart att man måste vara det. Även om vi väl gissar att de flesta har haft bra fiske idag och vi kanske kan vara med och slåss om en mittenplacering.
det är bara att konstatera att det har inte riktigt räckt till för oss under de här tävlingsdagarna. Vi bommade för många fiskar första dagen. Tog en chansning andra dagen som inte gick hem. Ja, och idag har det gått helt okej. Vi får se hur långt det räcker. Men det har varit kul och jag hoppas alla ni som har tittat har haft det riktigt kul också. Ni har nog i alla fall definitivt haft det varmare än oss under de här 6 avsnitten. Ni ska ha stort tack för att ni tittar. Tack ska ni ha. Så. Det var allt för idag. Ja. Det var 3 hårda dagar. Kära vänner, vi har slitit och vi har släpat i vårt anletesvett idag. Ja, vi fan i mig. Tack kompis för denna dag, Tack, underbara dag. Med stora abborrar, mycket glädje, skratt, tårar, gäddor. Ja, tårar. Ja, vi höll på att skita. Ja, vi hade en tuff inledning. 0 fisk på flera timmar. Det var jobbigt då. Men vi vände det. Det gjorde vi. Ja. Det är jättebra. Jag är nöjda, så jag är väldigt spänd på hur det här ska sluta. Alltså det resultatet vi har är ju magiskt. Det är magiskt bra. Helt magiskt bra. Riktigt, riktigt bra. Det är supernöjda. Ja. Så nu är det bara att invänta finalen. Och vi tackar för oss. Ja, vi tackar tack kära tittare. Hoppas ni har haft lika kul som vi. Ja, för vi har haft jädrigt skoj. Vilka klossmonster det kom upp. Alltså. Herregud. Helt sjukt. Då var finalen i abborrefemman klar. Alltså vi avslutar så rafflande. Ja, det gör vi. Så gott! Ja, det är fantastiskt. 3 abborrar på 20 minuter och då har vi hunnit med en gädda också. Bränt en gädda. Den tog... Nej, skitsamma. Men helt galet. Och sen toppfisk på 13-10. När det är 3 minuter kvar. Som fyller vårt papper. Alltså det är osannolikt. Ja, det får man. Alltså rostarna bara stod och skaka. Med tanke på hur dagen har varit liksom, att vi har haft förtvivlat svårt att hitta fisk, så var det ju riktigt häftigt. Så summa summarum får vi faktiskt från en kraftigt medioker förmiddag och vi kan liksom vända på smeten på det sättet vi gjorde, så får jag fan säga att vi är riktigt nöjda. Ja, faktiskt. Ja. Vi tackar för den här säsongen och hoppas att det har blivit en kul tillställning. Vi vet ju inte hur det gått för de andra. Men för vår del här så är vi supernöjda. Jaha. Ja. Då var abborrfemman över. Ja, helvete vilken pers det blev. Kolla, nej, 4. Vi har ju vetat liksom hur jävla svårt det skulle ha blivit, eller det kan ju varit mayhem också. De andra kanske har fångat bra mycket mer fisk än vad vi har gjort. Alltså det kanske de har gjort liksom. Vi visste att det skulle bli svårt här. Precis, och just de här platserna vi har valt är ju ställen som vi har stort förtroende för, och istället för att hatta runt och prova nytt och sådär så har vi liksom vittjat de här ställena och vi visste att det skulle vara hetast på morgonen och på kväll. Och det var det också. Och det är egentligen rätt sjukt att säga, men det har vi sagt flera gånger idag. Att en sån där fisk på 500 gram och 780 och 900 gram liksom, det är egentligen bara slump. Alltså, det är bara otur att de inte har vägt 1300-1400 egentligen. Vilket är rätt sjukt. Men Men nu verkar det ha varit lite mindre fisk här. Jag menar, det precis. var ju kloss bland de där. Ja. Men så hoppas jag att alla i butiken är nöjda med att ha fiskat med de grejerna som vi har haft med oss till dem. Det får man hoppas. Ja, de har ju fiskat med St. Croix-spön och de har ju fiskat med rappalabeten och stormbeten. Och det är nog, det verkar ha kommit upp stora fiskar på grejerna i alla fall, så det är ju fantastiskt roligt att det har funkat. Så det är ju kul. Vi ser ju det här som en rolig grej också såklart. Det är inte dödligt allvar liksom. Nej. Men jag hoppas att vi klodde upplevt. Och sportig. Nej, vi får se. Nej, men vi får väl säga jättetack. Och tack Viktor. Tack Albin. Och tack alla som tittar. Och tack Filip. Och tack alla kameramän. Och tack allihop. Det har varit skitkul. Grymt roligt. Ja, då var abborrfemman 2019 över och vilken finaldag lagen bjöd på. Teamen har kämpat otroligt hårt alla dagarna och har slagits mot såväl tuffa konkurrenter som hemska väderförhållanden för abborrfiske.
den i fickan här. Ja, schysst. Tack. Nu har vi kommit in i ett litet stim. Johan snaskar stort, jag snaskar litet. Det har nu blivit dags att avslöja resultaten och vi börjar med sjätteplaceringen. Böjdaspön.se avslutade riktigt starkt idag. För att inte vara vana vid den här typen av fiske så gjorde de en grym insats. Jiggar.nu får samma poäng som Böjda, men med deras toppfisk placerar de sig på en 5:e plats. Sporting gör en stark avslutning och hamnar med sina totala 14 poäng på en 4:e plats. Då återstår 3 team i toppplaceringarna. Med 21 poäng vardera avgörs första placeringen till det team med större toppfisk. Mina damer och herrar, er vinnare i Abborrfemman 2019 är... Ja! Fy fan! Vilken abborre! Jävla mästare! Ja! En kross! En kross! Ja, men de där jävla ja! Stort grattis Team Upplev! Ni har fiskat otroligt jämnt genom hela tävlingen och bjudit på en grym föreställning. En uppvisning i kunskap, uthållighet och förmågan att stå emot proffsen i utmanarteamet med alla dess fördelar de haft. Ni är värda första placeringen som nästan delades med Team Westin, Team Ilex Gunki och Team Mojo Boats Rappala. På 3:e platsen hittar vi såklart allas våra skåningar, Sportfiskegiganten som fiskade jämnt under hela tävlingen. Grattis till er med! Alla deltagare och vi i produktionen vill ge ett stort tack till våra sponsorer, utmanare och även ett stort tack till alla er som tittat på denna säsongen av Abborrfemman. Jag är till och med redo att säga som jag brukar, det här blir den bästa dagen i ditt, mitt och alla våras liv. So I can keep my mojo intact. We get the same brush as a skydive. Fight a big fish and then a high five. We never know how long we'll be on this lake, no. One thing's for sure, we're here for as long as it takes. Things got good this afternoon,